idag tänkte jag visa er hur man kan göra svamp av fyrkant. Och för att göra svampar behöver du 153 stycken gula gummiband, 61 stycken bruna gummiband, 60 stycken vita gummiband, 34 stycken svarta gummiband, 4 stycken röda gummiband och 4 stycken blå gummiband. Ni behöver också en platta och en krok. Så nu sätter vi igång. Vi börjar med att ta av den i mitten. Så den åker iväg. Och sen tar vi bort den stora. Så vi har ett hål här. Så. Och sen börjar vi räkna. Så 1, 2, 3. Och sen här på fyran tar vi 2 svarta gummiband. Och sätter dit. Sen tar vi 2 stycken svarta till. Och sätter därifrån. Och dit. Sen hoppar vi över där. Och så tar vi 2 svarta gummiband och sätter på denna. Dit. Och 2 stycken svarta till. Och sätter härifrån. Och dit. Så vi börjar liksom nerifrån. Så detta är fötterna då. Sen tar vi 2 stycken gummiband och snurrar dem dubbelt. Och samma sak på denna sida. Ta 2 gummiband, sätter, gör ett kryss och sätter på så de blir dubbel. Och sen tar vi vår krok, går ner här, tar de 2 som är längst under. Vi kan göra så här, ser ni? Tar de 2 där nere, håller så inte de andra åker, drar dem runt och sätt fast där. Och tar de 2 och sätt fast där. Samma sak här. Gå ner. Dra bak. Och ta de 2 där nere. Håller. Dra dem upp. Och sätta fast där. Ta dem där. Och dra upp. Och sätta fast där. Då kan vi trycka ner. Båda. Sen tar vi 2 stycken svarta till. Och sätter därifrån. Och det. Till. Och sätter därifrån. Och dit. Och 2 till. Och sätter därifrån. Och dit. Samma sak här på dem. 2 stycken gummiband. Härifrån. Och dit. 2 till. Och sätter härifrån. Och dit. Och 2 till. Och sätter härifrån. Och dit. Tryck ner lite, men inte för mycket. Sen tar ni er krok och tar över alla de gummibanden som är här. Och så putta in dem till mitten. Så. Och där kan ni trycka ner dem helt. Men det är samma sak på denna sida. In i mitten. Och tryck ner. Och nu så ska vi ta de 2 gummibanden här. Dra in dem dit. Oj, mitt släppte. Så det är inte bra, men som tur var det här i början. Så då är det lite lättare att hitta dem. Så ta båda. Se till att få båda över dit. Ta de 2 och sätta. Och så tar ni de andra 2 som är längst under och dra över och tryck ner. Och gör samma sak på denna sidan. Ta de 2 och dra dit. Och de 2 och dra dit. Och sen ser ni, här är 2 uppe och 2 nere. Tar ni de 2 där nere och dra över. Och de 2 där nere och dra över. Och tryck ner. Sen tar ni ett vitt gummiband och snurrar det 3 varv. Så 1, 2, 3. Ni kan göra det på fingrarna eller på kroken eller direkt här på. Tryck ner. Så kan ni ta bitar och snurra.
Så det blir en, två och en gång till. Tre. Och sätt fast. Och tryck ner. Sen tar ni två vita gummiband och sätter, inte tre, två. Oj. Två gummiband och sätter därifrån på dit. Två till och sätter därifrån på dit. Samma sak på andra sidan. Två vita därifrån och dit. Och två vita därifrån och dit. Ta i krok och dra över de vita vi snörde, eller det vita vi snörde tre varv. Ta försiktigt för att det är rätt tajt nu. Så det är jättelätt att det går sönder. Ta. Sen tar ni de svarta som är unders och dra över. Sen gör ni samma sak med en gul. Några tre varv. En, två, tre. Sätt det här. Och sen samma på den. En, två och tre. Och sätt den där och där. Och sen tar ni två gula. Och sätter rakt över. Och två gula. Och sätter rakt över. På den med. Så detta är benen vi håller på med nu. Och två gula. Tar ni över den gula. Och sen tar ni de två vita som är längst ner. Och drar över. På båda sidorna. Så. Tryck ner. Och nu. Så kan vi börja och ta bruna. Och så tar de. Så att ni ser. Vi räknar härifrån. Och så räknar vi en, två och tre. Så härifrån. Ta ner en brun och räkna 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och sätter dem där. Ta ner en brun till och sätter därifrån och räkna 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och tryck ner. Och sen tar ni en brun härifrån. 1, 2, 3, 4 och 5. Så att ni kan förlänga den en gång där. Så. Det blir sig. Så nu har vi gummiband förutom på den första, den sista där och den första där. Så då tar vi två gula. För nu har vi börjat på kroppen. Två gula. Sätter den. Sen tar vi bruna. Två stycken hela tiden. Så detta är nu byxorna på svampbob vi gör. Så tar vi vår krok och tar det bruna här under och drar det upp. Tar vi detta bruna och drar det och detta bruna. Så. Och nu här är inga, här är inga, inga. Här är två gula, tar vi dem och drar över. Två gula, tar vi dem och drar över. Här har vi inga. Här har vi två gula. Och två gula. Och sen är här inga fler.
Och på andra sidan är jag två gula där. Och två gula där. Och där. Och där. Sen är jag här inga fler. Vi kan ta över. Men vi trycker ner alla. Och så sätter vi bruna igen. Härifrån. 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Då tar vi därifrån. 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och sen så tar vi härifrån, tror jag det var väl. Så 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Trycker vi ner. Och så sätter vi gumman igen. Så här sätter vi två gula. Sen är det bruna. Tänk på att ta två gummiband hela tiden. Jag såg ett fel, vi skulle haft en gul där. Men som tur var detta också bara här i början. Så det är jättelätt att fixa. Ni tar bara det gummibandet. Sätter så. Ta bort det bruna. Ta dit två gula. Ta på det gummibandet igen. Och sen tar ni detta. Och dra. Så. Så var det gula på. Så om ni inte hängde med så tog vi bort det. Vi tog det och bara satt över, bytade färg, satte på det igen. Sen kan ni ta här på sidan, så är det det gummibandet. Och sätter där. Och sen tar ni två gula och sätter där. Så förlåt så jättemycket att det blev fel där, men det var ju lätt fixat. Sen tar ni, nu när ni gjort så, tar ni de bruna. Och dra över. Så det är bruna. Dra ni över. Det är bruna. Dra ni över. Och det är bruna. Dra ni över. Och sen så börjar vi här. Så nu ska vi ta på alla. Så här är gul då. Tar vi de två som är längst nere. De två bruna som är längst nere. De två bruna här som är längst nere. De två bruna här. De två bruna här. De två bruna här. De två bruna här. Här är två bruna. Två bruna. Och två bruna. Och två gula här i slutet. Så. Och så trycker vi ner. Så tar vi en brun till. Och så drar vi 1, 2, 3, 4, 5. Och så tar vi härifrån. 1, 2, 3, 4, 5. Och så. Och så tar vi härifrån. 1, 2, 3, 4, 5. Och så trycker vi ner. Tar vi två gula. Två bruna. Två bruna. Två bruna. Två bruna här. Två bruna. Två bruna. Två bruna. Här. Två bruna här.
två brömmina. Och just det, vi skulle ha räkna här. Vi börjar här. 1, 2, 3, 4. Så de två bröna ska inte vara här. De två bröna ska vara där. Så har vi 1, 2, 3, 4 där. Och 1, 2, 3, 4 bröna här. Och så två gula på sidorna. Och sen i mitten så ska han ju ha sin slips. Alltså, ni vet den här slipsen han har. Och det är ju två röda. Så de sätter vi i mitten. Så. Så då är det gul, brun, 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 röd, brun, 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 brun och gul. Så jag hoppas att ni hänger med. Då tar vi över den bruna. Och tar över den bruna. Och tar över denna bruna. Så. Och så tar vi de två som är längst nere och dra upp. Och så trycker vi ner. Så. Och så nu så ska vi ta in de här gula. Det är ju armarna. Ta in båda två. Och ta de två. Och sätt fast dem där. Och sen tar ni de två som är längst under. Och dra över. Samma sak på denna sidan. Ta de två. Och sätter där. Och de två sätter där. Och tar de två bruna längst under. Och dra över. Sen så tar ni en vit. Och sätter härifrån. Så 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och så tar ni den här. Och sätter 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och så trycker ni ner. Och så tar ni bara vita nu. Två stycken. Och sätter rakt över. Förutom när vi kommer till den röda. För där ska vi ha två röda. Så två vita hela tiden. Och så tar vi de vita och drar över. Och sen så tar vi de två som är längst ner och drar över. Och så trycker vi ner. Och nu så ska vi då börja på huvudet. Så då tar vi gula. Och sätter därifrån. Och så 6. 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och nu räknar vi för gången. Så det är därifrån. Så 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och så trycker vi ner. Och här ska nu bara vara gula. Hela raden. Så två stycken
hela tiden. Så tar vi vår krok och drar över de gula. Och sen så tar vi de två som är längst ner och drar över. Och så trycker vi ner. Och så tar vi en gul igen. Och drar den 6 stycken. Och en gul till. Och drar den 6 stycken. Tryck ner. Och nu så ska vi börja den här raden som är vid munnen. Så vi tar 2 gula. Gula. Och nu så tar vi svarta. Så 2 svarta. För detta blir munnen nu. 2 svarta. Och 2 svarta. Och sen så byter vi till gula igen. Vi vår krok och dra över den gula och den gula. Och sen tar vi vår krok och tar de två som är längst ner och dra över. Och så trycker vi ner. Så här kommer svampen ut nere. Vi får klämma hans fötter lite. Tar vi en gul till och drar den 6 stycken. Och en gul till och drar den 6 stycken. Och så tar vi 2 gula. 2 gula. 2 svarta. Och 2 gula. 2, inte 3. 2 gula. 2 gula. Och 2 gula. Svarta. Och så fortsätter vi med 2 gula. Och 2 gula. Och sen så tar vi och drar över. Och här och drar över. Och så tar vi de två som är längst ner. Och drar över.
och så trycker vi ner. Och så tar vi. Och så drar vi den. 6 stycken. Och tar denna och drar. Och denna raden ska det bara vara gula. Så 2 stycken hela tiden. Oj. Och så tar ni de, eller det är gula där. Och det är gula här. Och där. Och sen så tar ni de 2 som är längst ner. Och dra över. Och så trycker ni ner. Tar vi ett gummiband till, ett gult. Drar den 6 stycken. Och tar ett till och drar den 6 stycken. Och nu ska vi börja på ögonen. Så vi tar 2 gula. Och sätter här. Sen tar vi 2 stycken vita. 2 vita till. Och 2 vita till. Tar vi 2 gula. Och 2 vita. 2 vita. Och 2 vita. Och 2 gula. Och dra över de gula. Och tar över denna gula. Och sen så tar vi de 2 som är längst ner. Och dra över. Och så trycker vi ner. Och så tar vi en gul, drar den 6. En gul till och tar den 6. Tryck ner. Ta en gul, 2 gula. Sätta. Tar vi vita igen, 2 vita och sätta. Nu tar vi 2 blå. Och sätter där. 2 vita. 2 gula. 2 vita. 2 blå. 2 vita. Och 2 gula. Och sen så tar vi vår krok. Och tar den gula och dra över. Och denna gula och dra över. Och sen tar vi de 2 som är längst ner och dra över.
så trycker vi ner. Då tar vi en gul och drar den 6 stycken. En gul och drar den 6 stycken. Och så tar vi 2 gula. 2 vita. 2 vita. Och 2 vita. Och 2 gula. Sen tar vi vita igen. 2 vita. 2 vita. Och 2 vita. Och 2 gula. Och ta och dra över. Sen tar vi de 2 längst ner och drar över. Och tryck. Och så ska vi göra sista varvet nu på vår svampbob. Så då tar vi en gul och drar den 6 stycken. Tryck. En gul till och tar den 6 stycken. Och sen tar vi 2 gula hela raden. Så tar vi den gula och drar upp och den gula och drar upp. Och så tar vi de 2 längst ner och drar upp. Förlåt, det var bara personalen som ville någonting. Men vi tar de 2 här. Så tar jag bara de 2 som är längst under. Och så trycker vi ner. Och nu så vi kan börja här. Så tar vi de 2 här. Sätter över dig. De 2. Över dit. De 2. Över dit. De 2. Över dit. För nu ska vi fästa det här. Så tar vi nu 2 gula och sätter härifrån och dit. 2 gula. 2. Vi kan trycka ner. 2. Sen så tar ni de här igen och sätter tillbaka de 2. Och sen kan ni ta de andra 2 och sätta det. Så nu ska alla över här. Man kan ta alla 4 på samma gång. Men det är så mycket svårare. Och det kan hända att man tappar någon då. Och om man tappar någon
så är det jättesvårt att fixa det nu här i slutet. Som ni såg så tappade jag, men de åkte inte igenom. Så det är tur. För om de åker igenom gummibandet så... Alltså man kan ju fixa det eftersom det är ett kvar. Men det är lite krångligt. Och om ni tappar båda, då är det typ kört nästan. Så går ni hit igen i slutet. Går ner med kroken här igenom. Och tar de två som är längst nere. Dra dem upp. Och sätt över där. Går ner här igenom. Tar de två. Tar de två där nere. Och dra dem upp. Och sätt fast. Här. Dra bak och ta de två längst nere. Och dra upp och sätt fast. Ner här, dra bak, ta de två och dra upp och sätt fast. Ner, ta de två, dra upp och sätt fast. Det är rätt svårt att ta fram för det är så många nu på krok eller på de här piggarna. Så, men... Det är bara att försöka så går det. Och så går ni ner med krok ner igenom här. Ta ett sista gula gummiband. Ta det upp. Sätt det på kroken. Och ta det här bak. Och dra över. Och så fäster man. Och sen kan ni börja och dra loss den. Så här har ni nu Svamp-Bob. Så om ni vill så kan ni gömma det här gummibandet. Så då bara går ni ner här med kroken. Och försöker gömma det. Lite som ni vill. Så här har ni nu Svamp-Bob. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!